Tjena! Jag tänkte bara, ni vet väl att vi har ju fyllt 18 år. Så faktum är att i dagsläget så är vi faktiskt äldst i våran lilla nisch. Sveriges äldsta trumförsäljande aktiebolag, eller vad man vill kalla det. Vi fyllde ju faktiskt 18 för några månader sedan, men vi glömde det. Så att på lördag nu, 7/11, klockan 11.00 till 14.00, så har vi öppet längre utfall det behövs, men 11 till 14 typ. Nu på lördag, 7 november, har vi kalas. Bjussar på fika, korv, det kommer att finnas sojakorv. Kommer att ha lite lagerrensning. Man kan testa DS, det är många som vill prova DS. Då kan man passa på att komma. Vi kommer ha ett kit 10, 12, 14, 16, 22. Uppsatt, stämt, bra. Man kan sitta och prova. Många som är sugna att prova UFIP-symboler. Mycket bra tillfälle. Så kom och ha lite en trevlig trumlördag med oss och fira våran 18-årsdag. Chip!